I den 26:e spelomgången tog vi emot IFK Norrköping hemma på Kopparvallen inför drygt 7600 åskådare. Peter Svärd tvingades till en hel del ändringar i startelvan. Daniel Sjölund var sjuk, Ricardo Santos skadad och Anton Tinnerholm var avstängd. Kopparslagarna bjöd på ett fint tifo inför matchen. Vi började matchen bäst och redan i inledningen var Imma Zatara nära att ge oss ledningen på Martin Kristensens fina inspel. Strax därefter skapade vi nästa möjlighet. IFK slarvade på mitten och Oskar målen sköt men strax utanför. I den 10:e matchminuten lyfte Kristensen in bollen och Andreas Dahlén var ytterst nära 1-0. Men minuter senare tog vi rättvis ledningen. Återigen var det Kristensen som låg bakom anfallet när han hittade Zatara som fick på ett bra nick. Målvakten räddade men på returen höll sig Möller framme och rakade in 1-0. Direkt efter ledningsmålet var Norrköping mycket nära en kvittering. När Isak Delin kom igenom och fick ett friläge med Henrik Gustafsson räddade. På returen var sedan Kristoffer Nyman ytterst nära 1-1. Efter det tog Norrköping över matchen och vi tappade vårt fina spel från inledningen av matchen. I den 33:e matchminuten kom kvitteringen. Kristensen borde ha fått med sig en frispark på mitten, men anfallet fortsatte. Allan Olesen slarvade och det utnyttjade Isak Dahlin som spelade fram Kristoffer Nyman som satte dit 1-1. Innan domaren blåste av för den första halvleken borde Norrköpings Mattias Florén blivit utvisad efter en tuff tackling på Martin Kristensen. 1-1 var ställningen efter första 45 minuter. Första läget i den andra halvleken fick Kristoffer Nyman som testade Henrik Gustafsson som räddade. Sedan var Kristoffer Thiel och mycket nära att ge Norrköping-ledningen efter ett skott från distans. Men återigen svarade Gustafsson för en fin räddning. Efter det skapade Norrköping 3 raka hörner och på den 3:e kunde en helt omarkerad Marcus Falk och Lander nicka in 2-1 till gästerna. Sedan klev domaren Larius in i handlingarna. Först varnade han Erik Moberg och på repriserna ser vi att Moberg inte träffar Smedberg i Dalense. Någonting som domaren missade. Bara några minuter senare bryter Moberg en passning men blir helt felaktigt varnad och får lämna matchen. Med en man mindre skapade vi få klara målchanser framåt. Inhopparen Jan Ovoeri jobbade fram bollen till Christian Bergström som avslutade men bollen tog på en IFK-spelare och gick till en hörna. Med 6 minuter kvar klev domaren Larius in i handlingarna på nytt. Kristoffer Nyman fick på ett bra skott. Alberis da Silva gjorde allt för att undvika att träffas av bollen. Trots det blåste domaren för straff. Trots stora protester från Peter Svärd hjälpte det inte utan Peter Svärd blev utvisad och fick även han lämna tillställningen. Den efterföljande straffen satte Lars Krogersson bakom Henrik Gustafsson.
Vi skapade en bra reduceringschans genom Andreas Dahlén vars skott träffade ribban. Det blev förlust mot IFK Norrköping med 1-3 och så här sammanfattade Daniel Hallingström förlustmatchen. Ja, det, jag ska säga, vi börjar bra. Vi har första halvan och första halvlek spelar vi som vi vill göra. Med fart och straffar dem. Vi vet att de är svaga när vi kommer rättvända och svaga boxen. Och vi fick fart på spelet, men sen efter det så tar de över och fick spela det spel de fick som de vill göra. Och vi viker ner oss lite tycker jag. De vinner alldeles mycket andra bollar och hetare situationerna och får fast boll för lätt. Då. Så att, det var en rättvis seger till sist. Ja, det är väl inte mycket straff tycker jag inte. Fick vi inte så mycket med oss, men samtidigt så ska vi inte skylla på domaren heller. Vi satt oss själva lite i skiten om man säger så. Då. Vi hade 1-0 och var rätt så stabila. Och sen fick de ett onödigt mål där och sen kom vi inte riktigt tillbaka in i matchen där efter deras 2-1-mål.